Men vad var det som hände i Saint-Tropez den här sommaren som blev så beryktad? Ja, det var mycket som hände, va? Jag vet inte exakt hur det började, men det hyrdes en båt i alla fall, va? På 180 fot. Det motsvarar ungefär 60 meter. Helikopterplattform. Pool på taket och 14-mans besättning och egen kock och det här, va? Och så körde man då från Monaco till Saint-Tropez och var på Sardinien och fram och tillbaka. Så det var strålande trevligt, va? Men en sekvens som har blivit lite beryktad, det är väl det att vi hade helikopter som landade på båten som tog oss då, flög oss utifrån Pamplona Beach 200 meter in. Så landade vi på bartaket och på hela lunchen blåste bort för 150 personer. De blev ju helt nedsölade och gräddigare allihopa, va. Så det var ju nästan lynchstämning. Men vi klev ju där glada i tåget, fem personer. Jag hade stjärngossemössa på mig och baddräkt och högklackade skor och en spegelklänning. Och så satte vi på Starmax-musiken och beställde in 408 flaskor kristall. Och så delade vi med oss det till alla andra. Så att det blev en ganska schysst stämning där i 4-5 timmar. Och det har ju blivit ganska beryktat. Brigitte Bardot började redan på 60-talet att beställa in champagne och spruta champagne och hälla runt. Men oftast var det lokalt på det egna bordet. Vi flyttade ju fram positionerna genom att beställa in hysteriskt mycket flaskor och dela med oss till alla andra. Varpå generositeten, liksom, vi ritade om kartan för generositeten, kan man säga, va? För alla fick vara med och de här 408 flaskorna drack jag väl en själv och 407 gick till alla andra, va? Så att där stod ju, det var väl 300-400 pers, så tog de och bara kastade ut flaskorna till dem och de var jätteglada. Och ett tillfälle bars jag in i ett badkar fullsmäckat med champagne till musik. Och det var ju liksom den här sjuka kontrasten att kunna ta sig till de här nästan fantasifulla företeelserna som gjorde att det fick sig ett rykte som spred sig, tror jag. Och varje dag klockan 14 är på stranden som heter La Voile Rouge, som betyder den röda flaggan på franska, så var det modevisning. Och det var när jag hade min dåvarande flickvän nere i Saint-Tropez och hon hade sina tjejkompisar med sig där. Och i den här modevisningen så var det faktiskt en kvinna då som hade på sig, en tjej som hade på sig en spindelbaddräkt. Varpå de fastnade för detta. Vi vill ha spindelbaddräkter. Okej. Och de här kläderna de gick omkring med, de fanns i butikerna som omringade den här stranden. Så det är alltså butiker runt en strand och klockan 14 så är det modevisning. Jag tog med mig min flickvän och hennes 5-6 väninnor gick in i den här butiken som hade spindelbaddräkterna och sa att jag vill ha spindelbaddräkter till de här. Det fanns bara 5 kvar. Varpå storyn har gått att jag rensade lager på spindelbaddräkter, vilket i och för sig stämmer, det fanns bara 5 kvar. Så kan man säga att jag har rensat lagret. Och sen gav jag kortet och sa jag vill inte stå där i en dambutik. Jag har annat för mig, vi hade ett långt bord med drinkar och grejer. Stå där. Så jag gav mitt kort till affärsbiträdet och sa liksom, de här tjejerna ska köpa lite kläder nu. Så. Och jag sitter borta vid bordet, för jag ropar på mig då när jag ska komma hit och betala, va? Och då frågar han, oh yes yes, but what's the limit? Och då visste jag att min tjej, liksom, hon köper ju inte hela världen. Så där. Hon har liksom, man har en bra relation och så. Nej, vadå limit? Det är no limit. Så. Ah, you are Mr. No Limit. Ja, visst, whatever. Och sen gick hon och sa det till alla att det här Mr. No Limit, ta in honom. För han säger att det är no limit, så växte detta. Ni tog in hantverkare och plockade ut inredning, så stämmer det? Jo, visst, allting är sant. Det är ju en annan del, en annan dag, ett annat tillfälle då när jag och Peter Mattsson hade en Ferrari som vi körde till Versace-butiken. Det var ju väldigt populärt med Versace då för tiden i alla fall. Så åkte vi till Versace-butiken och jag parkerade bilen och då gick han in först. Och vi hade någon slags barnslig competition, va? Du vet, the one who has most toys when he dies wins, den hade nästan vi, va? Så han gick in och när jag kom in då skulle köpa, då hade han i alla fall en minut före mig. Då sa jag att så fort jag kom in så såg jag en väldigt snygg kostym till vänster. Så jag vill ha den. Då sa Peter, den är redan såld. Ja, till vem då? Till mig, för jag har köpt allting. Då köpte han alla kläderna där inne i hela butiken. Alla storlekar, rubb som stupp. Och stod nästan och höll på att betala, va? Bara för att liksom hindra mig. Det var ju bara ett spel, va? Och sa han, du får ingenting här inne. Jag har köpt allting. Ska vi slå vad, så? Då köper jag resten. Så jag köpte kassaapparaten och hyllorna och handtagen och allting. Så får rensa ut hela inredningen istället, va? Bara för att kontra honom. Och så höll vi på då det här spelet, va? Så det var liksom, det är sant och galet. Men jävligt roligt.